stor applåd för Simon Jobin! Ja, hallå där! Det är ganska viktigt med stand-up om man ska liksom få saker att hänga ihop och vara ganska aktuell. Så jag tänkte jag kanske borde prata om vädret. Bara igår var det ganska kallt och idag var det ganska varmt. Men jag kunde inte koppla ihop det med analsex så jag vet inte riktigt hur jag skulle göra där. Det jag ska göra är att jag ska faktiskt prata om när jag förlorade min oskuld. Jag var 12 år gammal, det var på min födelsedag. Och då var det så att jag hade väldigt ont i magen på kvällen. Så jag och min mamma, vi åkte in till sjukhuset. Nu är det så att sjukhuset låg väldigt långt bort, för jag bodde i en liten by som heter Stallaholmen. Vet ni var det ligger? Nej, ni är ju alla från Norrland, så jag tänker säga Stockholm, för det var söder om Gävle, så det är säkrast att säga det. Nej, men vi fick ta en lång bilresa in till Eskilstuna. Och så kom vi in på sjukhuset. Det gick väldigt fort. Och så kom jag in då i en liten sal med en läkare och en sjuksköterska. Och nu sätter förspelet igång. Han tar sina då så här kalla, ganska stora, maskulina sjukhushänder. Och så trycker han och känner lite på mig så här. Ganska bestämt men ändå ödmjukt. Väldigt sexigt faktiskt. Och sen så säger han då bara, jag måste ta och känna i din rumpa lite grann. Och alltså det är ju jobbigt nog att ha ett finger i röven, men det var ju faktiskt ännu värre att min mamma satt där inne bredvid. Så han skickade iväg mig till ett annat rum tillsammans med den här sjuksköterskan. Och jag var väldigt rädd. För att jag nyss hade haft ett finger i röven. Och jag visste inte verkligen vad som väntade mig. Så jag var väldigt rädd. Och jag kom in i ett ganska stort rum. Som jag minns det så var det blod på golvet. Det var kedjor som hängde i taket. Det var en toalett, en brits och ett skåp. Och hon säger till mig då. Du kan ta av dig byxorna. Och så lägger du dig på sidan och tittar in i väggen. Och jag gjorde det. Och hon går över till det här skåpet. Och hämtar en flaska. Och ja, nu kommer vi till själva klimaxen. Hon tog den här flaskan då och stoppade den in i mig. Och började tömma innehållet på den här flaskan. Och när hon var klar så sa hon då till mig så här, nu kommer du behöva gå på toa. Och det var väldigt sant, för alltså det som var i den här flaskan, det var laxermedel, och då snackar vi inte så här lite mikrolax som du kan köpa på apoteket. Nej, det här var sjukhuslaxermedel. Det var inte lugnt alltså. Så jag satt där inne väldigt länge. Och jag hade ingen telefon och ingen dassbok, så jag hade faktiskt ganska tråkigt, om jag ska vara ärlig. Men då för att avsluta det så var det faktiskt inte en så dålig kväll. För jag skulle ju trots allt fylla 12. Och jag fick den största önskan som en 12-åring har. Det är ju faktiskt att förlora oskulden. Så det var ändå en rätt bra kväll. Tack så jättemycket för mig.